är bara en sån ren upplevelse från högstadiet. Mm. Inte källande, nej, nej. Nej, den här låten heter Knarkaren. Hur det var. Jag vet inte, ni är ju blandade åldrar, men en del är väl samma generation och så. Ni har varit med på den tiden man slösade pengar på. Absolut. Det var en investering som gjordes. Och jag minns den mannen som igår, han hade shorts och tog mitt hår. Han var en knarkare som kom till våran klass. Han pratade knark och snus och sprit och hur man kunde trilla dit om vikten av att ha en, som han sa, kompass. Han hade varit en 12-årig pojke, precis som vi som spelar dator och boll. Han var en flickfavorit och i skolan ett slags geni, men inget sånt spelar roll. Han hade smakat, bara smakat på en svamp, sen var han såld. Och en slav i narkotikans våld. Det blev en ständig jakt på hasch. Det var knivron efter cash. Det var rektala påsar itifrån Berlin. Han kom igen, han tog sig upp. Han gjorde världens jävla kupp och blåste bossen på en bilast kokain. Och det var vapen och vita kostymer och gul Ferrari och moserande vin. Ja, det var stålar och brudar och vänner i varje bar och i musikindustrin. Och fröken sa, det där kan kanske tyckas låta bra. Och då svarade knarkaren, ja. Men sen sa hon, förstod du snart att knark var skräp för dig? Då svarade knarkaren, nej. Han visade bild på sin pistol, på sin fru i kort kjol. Och det var fler än jag som ville vara som han. Men fröken sa, det räcker så. Och så fick knarkaren lov att gå. Men det var fler än jag som grät när han försvann. Och vi sa stopp, stanna kvar. Och vi stod upp på varsitt bord till stöd för opium och mod. Och så såg vi mot dörren där knarkan stod kvar. Han log och våra barnhjärtan såg. Han hade varit en 12-årig pojke, precis som vi som spelar dator och boll. En liten 12-årig tönt utan mening och mål med sitt liv, men inget sånt spelar roll. Han smakat på en svamp, sen var det klart. Och på sikt blev hans liv underbart.